Jag hade ingen koll på att det skulle regna idag överhuvudtaget. För idag hade jag typ som plan att jag skulle åka in till stan. Men det tror jag inte kommer hända nu. Alltså det jobbiga med att åka in på stan på helger, det är att jag måste i princip cykla in till Bergsjö, vilket är själva byn vi bor i idag. Och jag kan säga er det att jag är inte så sugen på att gå i det här vädret. Så det regnar ganska rejält, men det är väldigt fint att spela in B-roll och sådana saker när det väl gör det, vilket jag tycker är helt underbart. Så det är typ det jag ska göra idag, eventuellt. Så jag hunnit ganska lång tid, att det är lite långt upp, sådär. Jag hunnit ganska lång tid i alla fall fundera lite på vad jag ska göra nu på den här kanalen och vad jag ska lägga ut för videos. Och en grej jag funderar väldigt mycket på, det är just det här med längden på mina videoklipp. Om de är tillräckligt långa, om de är tillräckligt korta. Om jag ska ha långa videos eller om jag ska ha korta videos, så att säga. Det jag känner är att om man har korta videos så kan de bli mycket lättare att kolla på. Och jag kan göra mer intensiva och bra klippta, så att säga, på det sättet. För jag är ganska van att göra korta videos. Medan om jag gör långa videos så kan de bli lite mer, ja, långa, så att säga. Och det kanske är lite jobbigare att kolla igenom hela videoklippet. Men det vet inte jag. Så vad tycker ni? Ni skulle jättegärna kunna få kommentera på det här nere i beskrivningen eller nere i kommentarsfältet där nere. Jag kommer skriva en liten kommentar där som ni kan kommentera under. Eller så är det bara att skriva en egen kommentar. Det får ni också gärna göra. Men där frågar jag i alla fall vad ni tycker, om ni vill ha långa videos eller korta videos. Vad ni känner för, så att säga. För det är ni som sagt som kollar på videoklippen. Och jag kan ju självklart göra långa videos ifall ni skulle vilja ha det. Det är absolut ingen fara för min del, det är bara att jag måste ändra mitt sätt att redigera lite på. Och det tycker jag är jättekul att få göra, så ni får jättegärna kommentera i alla fall om ni känner för det. Jag måste by the way prata om den här stabilisatorn, för den här stabilisatorn, jag har pratat lite om den förut. Finns också en länk nere i beskrivningen eller där uppe. Jag har pratat pittadit om den förut och jag använder den väldigt ofta i mina videoklipp och sådana saker. Jag måste berätta att den räddade mitt liv nu i veckan när jag spelade in för Svenska kyrkan i Hudiksvall. Jag hade i princip enbart det här objektivet och sen så hade jag det här 18-55mm objektivet. Och grejen var så här att det här objektivet är 50mm och tekniskt sett när man sätter det på den sensor som jag har på kameran nu så måste man dubbla det med 1,6 på grund av att den här sensorn är alltså croppad, vilket innebär att om det här är fullformatsensor så är den ungefär så här. Det innebär då alltså att 18mm blir inte 18mm på den här kameran, utan det blir faktiskt ungefär 25 tror jag, något sånt. 50mm blir ungefär 80mm istället på grund av att det är en croppad sensor då. Och jag hade enbart det här objektivet och det som sitter på just nu. Och jag behövde någonting som kunde göra så att jag kunde röra mig framåt, men också det skulle vara stabilt. Och då kan jag säga er att den här räddade mitt liv. Jag kan varmt rekommendera att köpa en gimbal, för det hjälper väldigt mycket. Jag tycker en grej är lite spännande. Jag har faktiskt gjort en grej som inte alls många människor, alltså ingen tekniskt sett, har upptäckt det här. Jag har som sagt klippt mig, som ni kanske märker. Men typ ingen i min skola eller Lasse här hemma har reagerat på det. Alltså ingen har märkt det överhuvudtaget. Förutom min mamma då som klippte mig. Jag tycker det är så roligt. För grejen är så här, jag har velat berätta, men samtidigt vill jag se hur lång tid det tar innan de faktiskt får reda på det. Jag har lite längre upp där har jag velat byggt en liten koja, kan man säga. Och nu när det blir vinter ska jag försöka bygga en Quincy, vilket är en, man kan säga en iglo, snöiglo, fast det inte riktigt är en is-is-snöiglo. Jag ska hitta en presenning och sätta över ett litet tak där så att jag äntligen kan vara ute när det väl regnar. För det är väldigt trevligt. Så det var nog faktiskt allt för den här videon. Jag ville bara prata lite mer, för det var ett tag sedan som sagt. Det var inte så länge sedan jag la ut en video nu. Men jag kände det att jag ville prata lite extra och berätta varför och vad som nu händer och kan hända under senaste tiden. Om ni har några frågor eller några idéer på videosaker så är det bara att kommentera där nere i kommentarsfältet. Annars från arbetet så ses vi i nästa video. Tack så mycket att ni kollade. Ha det bäst. Hej då.